så att Thorén kan börja om med den på nytt. Fint instick. Här går undan i passningsspelet. Så är det friläge, så är det mål! Maja Wiström som ger gästande Thorén-gruppen ledningen med 1-0. Endre leder med 2-0 borta mot Täby. Kommer 2-0 också för Thorén-gruppen. Jag hann inte med det. Jag ber om ursäkt. Jag tittar precis ner på resultatgrejen när målet small. Jag ber så mycket om ursäkt. Nu får Kassmora iväg den därifrån i alla fall, men Holgersson Brun kan inte få ta någon stort. Gör livet jobbigt för Borgsvärd där. Holgersson Brun snor bollen, så jättefint spelat! Vilken prestation av Holgersson Brun minsann! Till reducering 1-2. Fint spelat av, så kan jag jättebra spela för Wiström. Passningen ifrån Vera Kauppi. Wiström tvekar inte när hon får läget. Efter 5:35 och 3-1. Kommer Thorén igen. Ona Kauppi. För Vera. Vera behåller bollen. Spelar in den centralt för Ona Kauppi. Och det är 1-4. 1:20 kvar. Spelar man på ett tillslag igen mot Wiström till. Här är Vera Kauppi. Och så är bra spelat och Wiström gör sitt tredje. Fin passning från Joelsson. En och 35 kvar när Wiström vänder bort. Här kommer en nytt läge för Wiström och göra sitt fjärde till 1-6. Hon har en hel kväll här, Maja Wiström. Sedin springer och byter in Ona Kauppi också, så är det komplett. Passning upp mot högen, friläge för Holgersson Brun och skjuter i mål för reducerat för Kajskora. Bra yta här och så spelar man bort i stolpen. Kommer styrningsförsök från Selin också, men träffar inte målet. Nytt läge som kommer i mål för Thorén-gruppen. Det är Alm som gör 2-7. Kajsa Alm. Tappar den däremot. Spelmännisläge för Thorén. Vera Kauppi gör det där bra. Hänger upp den i bortre. Till 2-8. Men 3 poäng för Thorén är på gången på kontot. Vibron med bollen. Det är väl det som är riktigt ändå. Ekenlinde. Vibron. I point nu. Skjuter skottet men utanför. Sarriturren samlas upp av medspelare. Det är nya kampmoment där. Vibron igen. Nytt skott lägger mål! Där kommer målet för Emily Vibron till 2-9. Men Kajsmora har stretat emot bra under vissa tillfällen under matchen. Under perioderna om man säger så. Och vi ska ta lite snack med coacherna här efter matchen.